på er og velkommen til ny film. Hola, hola. Velkommen til Castro Verde. Som vi, precis som vi sa i förra filmen så har vi åkt hit för att kura in oss i det dåliga vädret. Och vi har haft lite blött. Det har inte varit alls så dåligt som de sa, men Nej. Det har kommit skurar till och från. Ja då. Men nu kändes det ganska lugnt så nu har vi vågat oss ut en sväng. Just det. Vi har varit till turistinformationen här bakom. Mm. Och frågat lite om N2, den här turistvägen som vi tänkte ta norrut genom Portugal. Så nu har vi fått ett N2-pass, eller det kostar en euro. Ja. Estrada Nacional 2. Och där finns det typ som en sida för varje ort. Sevärdheter. Olika sevärdheter längs vägen så kan man åka och få det stämplat. Ja. Vi har redan fått stämplat med Castro Verde. Sen finns det lite information och en karta över vilka orter som finns längs vägen där också. Ja. Sen får vi väl se hur mycket vi orkar anstränga oss för att få stämplar och så då. Här har vi fått en stämpel. Ja. Ja. Men en lite kul grej i alla fall. Ja, det blir en liten guide. Ja. Kan man säga. Ja. Mm. Vi var ju här i Castro Verde även förra året så vi vet inte riktigt hur mycket tid vi kommer att lägga på att se och uppleva här nu. Men vi ska gå en liten runda i alla fall. Det ska vi. Ja, här inne på turistinformationen så fanns det lite lokala produkter och diverse turistinformation för Alentejo och som är regionen här och lite om Castro Verde och andra orter i närheten. Ni ser ju att det ligger lite dåligt väder runt omkring här. Ja, men då knallar vi väl en runda. Det gör vi. Ja, vi lyckas inte hålla oss helt torra, men nu har vi fått gjort en liten promenad här i Castro Verde. Det var, det var en torr droppe. Ja. Det var inte mer. Vi smet in i en affär under tiden. Ja. Ja, det är väl en gullig liten stad. Inte så mycket att titta på egentligen. Nej. Och väldigt lite öppet idag på en söndag. Och så är det valdag. Ja. Så det är stängt. Ja. Precis. Men vi har ju hittat tydliga bevis på att vi är vi N2 i alla fall. Och N2 är ju en turistväg. Estrada Nacional 2. Eller Dusch. Så, eller vad man säger här. Som går från Chaves i norr till Faro i söder. Och är 75 mil. 739 kilometer. Så ungefär 75 mil. Så den börjar med kilometer 0 i Chaves. Nu är vi på 640 ungefär, tror jag. Jag tyckte jag såg det någonstans. Det är inte mycket kvar. Vi var från 640 ner till 0. Det börjar räkna. Ja, vi ska till 0. Ja, förlåt, ja, precis. Förlåt. Det var minus här. Ja. Ja. Vi har ju varit och touchat lite på den här vägen förra året och haft fått bra intryck. Så vi fokuserar på den norrut nu. Ja. Men det kan bli ett par avstickare. Vi får se hur det blir. Ja. Vi vet inte riktigt om vi blir en eller två nätter till här innan vi åker vidare heller. Förmodligen åker vi imorgon. Ja, och förmodligen åker vi söderut innan vi fortsätter norrut. Ja. Men vi får se. Ja. Det visar sig. Det gör det. Nu går vi tillbaka till campingen och gör oss lite mat, tror jag. Det gör vi. Och här ser man ju exempel då på ett företag som har gått all in på det här med N2. De har cykelreparationer. N2-skyltar på flera stycken där. God morgon på er. Nu har vi varit fyra nätter här i Castro Verde och håller på att packa ihop för att åka vidare. Jag har precis varit betalat. Och 31 euro för fyra nätter med 16 ampere säkring på strömmen. Det är helt okej, va? Mycket, mycket bra pris på den här campingen. Vi åkte hit för att undvika regn och blåst lite grann.
Men det har inte varit så tokigt. Nej. Alltså det har kommit skurar och varit ostadigt, men inte så som de som man tyckte att de sa. men vi har fått gjort massa jobb, så nu kan vi ta ett par lite lugnare dagar. Yes. Och idag planerar vi att åka ner till Luleå en timme tillbaka till en verkstad som är bra på Dometic och vill ha lite hjälp med både kylskåp och spis. Ja, lite service. Ja, och lite småfix kan man väl säga. Vi använder ju grejerna väldigt mycket, så det är bra att titta till det ibland. Ja. Och vi har hört att han brukar kunna ställa upp på ganska kort varsel, i alla fall med den typen av saker som vi behöver hjälp med då. Ja. Så vi ska åka dit, hoppas han har tid idag eller imorgon. Annars så blir det bara en liten detour på ett par timmar, och det är inte så farligt. Nej. Nu ska vi först åka och tömma lite. Vatten har vi fyllt här på platsen, och sen drar vi. Eller ja, vi ska fylla gasol här och kanske åka och handla också. Så mycket är sånt här praktiskt när man ska röra på sig. Ja, men ni får hänga med såklart. Meddela att det är fantastiskt fint väder idag. Ja, jättevarmt är det. Vindstilla och varmt. Ja. Skönt. Tröjan är överkurs kan jag säga. Ja, det behövs inte. Ja, det där med verkstaden gick i stöpet. De hade inte tid den här veckan. Så då hoppar vi det. Vi har haft det i tankarna hela tiden. Vi har varit i Silves också, för det har inte varit så långt därifrån heller. Men det har hänt så mycket annat. Och med Pers, om man har varit sjuk. Och så. Fan, vad du tjatar om det. Ja, så det har liksom inte blivit av. Tänkte vi gör ett sista försök innan vi drar norrut. Men det verkar som att har man något som är lite mer akut så kanske man får hjälp. Men det här var inte helt akut och då var det nedprioriterat. Så nu har vi hittat tillbaka till N2. Står inte så jättelångt söder om Castro Verde. Jag har alltså varit ner till Algarve och vänt igen då. Hittat en gratis ställplats i Almodovar. Och här ska vi ta oss en härlig fika under korkeken. Jag har inte börjat runt och tittat så mycket än, men det verkar vara en gammal camping eller någonting som man får stå på. Just nu är det väl ett par andra bilar här. Och det ser väl inte så där jätte välordnat ut, men vi hittar en plats här under korkeken. Så nu blir det fika. Sen ska vi ta en liten runda och titta på faciliteterna. Det ser nämligen ut som att det här bara är en liten hörna av platsen. Ja, så har vi flyttat oss redan. Vi tog en liten promenad där i området runt där vi hade parkerat. Och det var ju som ett parkområde. Och det stod två husbilar där när vi kom. Och det var ju liksom en trän till en ställplats campingområde som vi körde in igenom. När vi gick och tittade lite så såg vi att själva ställplatsområdet var innanför staket bredvid där som vi hade parkerat för fika då. Så vi fikade bara och sen åkte vi vidare. Och nu står vi på en annan ställplats i Almodovar. Jag ska gå ut och visa er. Solen skiner här också, så vi ska sätta oss ut en sväng. Det är en plats med 20 platser ungefär. Ganska enkelt. N2 går precis här uppe. Det finns ström. Vi såg i appen att man skulle registrera sig eller boka på en hemsida innan man körde in. När vi kom hit så var bommen öppen, så vi körde in och parkerade och gick och kollade lite. Och om vi liksom fyller i en låtsasbokning med hjälp av QR-koden här borta från idag till imorgon, så står det 0 kronor, så det verkar vara helt gratis just nu i alla fall. Kommer ni till stängt bom så gäller det alltså att man skannar en QR-kod och bokar sin plats för att kunna öppna grinden då. Ja, nu ska vi sätta oss i stolen och njuta en stund till innan den försvinner. Då har vi sovit en god natts sömn här i Almodovar. Gratis. Gratis. Gratis är gott. Gosten lås. Ja, det har varit lugnt och skönt. Ja. Det blev lite vägtrafik på morgonen här. Ja, men då hade vi vaknat. Ja, eller vem vet, vi kanske vaknade av det, men det var... Nej, natten var lugnt. Ja.
Vi har kollat lite på vad det finns för sevärdheter här. Det är väl inte så mycket. Vi ska inte stå och kolla. Men vi ska gå en promenad och titta lite. Det är långt. Det är en kilometer till... Ja. 1000 meter. Till stadsgränsen och sen... Ja. 10 fotbollsplaner. Ja, vi ska gå in till stan och titta lite. Ja. Det här är väl inte den som har... Alltså som nämns oftast av städerna längs N2, men vi tänker att vi vill se oss omkring. Vi vill se vad som finns här. Så har vi stannat här så ska vi också kolla upp den. Absolut. Rätt mysiga grannar vi har. Jag hör de här bjällrorna bort till ställplatsen hela kvällarna. I morse också. Jag tror varenda en har en bjällra och det är lite olika klang i dem. Så det blir mysig musik. Ja, och hur kom det sig att vi hamnade här i Almodovar då? Jo, vi åkte från Castro Verde ner till Algarve för att se om vi kunde få fixat lite med spis och kylskåp. När det inte gick så bestämde vi oss att vi vill åka någon timme norrut igen. Och då kollade vi lite vad det fanns för orter längs N2. Och möjliga ställplatser. Och då såg vi att det var 2 ställplatser utmärkta här. Ja, och det blev ju som det blev, som ni såg tidigare i filmen. Och vi har inte läst på så mycket innan vi kom hit. Kollat upp lite nu. Både via lite googling och via geocaching-appen faktiskt. Vi har hållit på med geocaching i ganska många år, men det har legat lite på is kan man säga, eller lite lägre aktivitet de senaste åren. Men vi öppnar appen ibland. Och tack vare den så kan man hitta lite sevärdheter ibland. Och då har vi hittat ett par stycken här. Så vi fortsätter knalla in mot stan här. Så får vi se om vi hittar dem. Vi kan ju säga också att den sträckan som vi åkte upp hit igår var ganska kurvig och bergig och härliga vyer. Portugal är väldigt kuperat. Vi kanske kan lägga in några bilder på det här medan vi promenerar in till stan. Och aktuella dieselpriser 1,7 någonting beroende på vilken kvalitet man tar. Nu har vi hittat en sån här stor N2-skylt. Jag vet inte vad jag tycker om det här med stickers egentligen när jag ser sånt här. Vad tycker ni? Är det kul att lämna ett litet minne lite här och där? Eller blir det lite skräpigt? Eller tycker ni det här är trevligare? Ja, här pratar vi rondellkonst. Det stod en sån här gubbe i första rondellen vi kom till på
väg in i stan också. Vi har funderat på om vi ska gå bort och titta på han med. Vi försöker göra det här utan att det blir trafikfarligt. Jag tyckte mig kunna läsa mig till att det här hade någonting med gruvindustrin som har varit här tidigare. Otroligt mycket detaljer och roliga saker de har svetsat ihop. Mycket skrot. Mycket skrot är det. Och den här lilla parken hittar vi till tack vare geocaching. En liten park vid brandstationen med en fontän och färgglada bänkar. Och utanför brandstationen så hittar vi ännu en rondellkonst. En cool brandbil, brandman i full action. Det kan vara en stor brandstation det här. Parken som vi var i ligger på andra sidan där borta. Nu har vi hittat en av topp 10 sevärdheterna här i Almodovar. En romersk bro från medeltiden. Längs typ alla vägar här i Portugal, men även längs N2, så finns de här milstolparna. Den visar att vi är på kilometer 663 på Estrada Nacional 2, som det står på sidan. Och sen står det hur långt det är till orterna före och efter också. Det här blir lite svårare att springa ut i vägen, tror jag. Alla orter med lite respekt för sig själv har en sån här. Tack vare geocaching igen då, så har vi hittat lite fun facts om den här parken här. Det ska tydligen vara en gammal åsne kyrkogård som har legat här i närheten, eller en del av parken. Ser ut som det här kan vara rätt mysigt, bara där vatten i lilla bäcken här. Och så sägs också att på nätterna då, när ingen är ute och alla ligger och sover, där är en åsna utan huvud som går igen och spökar här i parken. Vi tänker inte gå hit och kolla den teorin. Den kommer säkert inte fram i alla fall om vi är här. Det verkar som att det är vintersäsong här i parken. Jag kan tänka mig att det är mycket aktivitet och fint här om somrarna. Lite träningsutrustning här i backen också. Men det var väl en härlig promenad in till stan? Ja, tycker jag. Ja. Inte så där jättemärkvärdigt, inte så mycket som hände i stan. Jag ska gå lite och se i alla fall. Men det fanns lite, bara de där rondellkonsterna var värd ett stopp här, får jag säga. Ja, det var det, verkligen. Och väder hade vi tur med igen. Ja, jättehärligt väder. Ja. Vi har nog närmare 17, 18, 19 kanske. Det stod 18 här på apotekets termometer. Ja, 18 grader. Ja. Förmodligen varmare nu. Det var några timmar sedan. Ja. Ja, nu ska vi ta en promenad här på röda mattan.
över landsbygden. Hör ni fåglarna? Och det är inte så mycket trafik här, så vi ska gå och njuta av alla landsbygdsljuden. Ska vi sätta oss i solen när vi kommer tillbaka? Ja, då är vi i stort sett tillbaka på ställplatsen igen. Vi ligger här innanför grindarna. Och här borta verkar det också finnas sporthall och simhall. Och vi ser flera av de här skyltarna. Jag tror att det är den här röda mattan som har varit ett EU-projekt som har blivit finansierat av EU. Som sagt, ställplatsen kostar egentligen 7 euro, tror vi. Om man ska scanna en QR-kod här och liksom boka platsen innan man kör in genom grindarna. Men just nu står grinden öppen. Och om man går in och försöker boka så står det att det kostar 0 kronor. Det är väl kanske någon sorts reception i det här huset. Här utanför så finns det sopsortering. Även batterier. Det hade vi mycket av nu, för det finns inte så ofta. Vi är, ja. 17 platser finns det. Här finns det gråvattenstämning. Borta i hörnan där finns det toatömning. Det finns en vattenkran här, där. Men det finns även vatten på alla platserna. Och här bakom verkar det finnas en liten grill, socialområde. Oj, det har tömts bra medan vi har varit borta. Det var mycket mera bilar här när vi gick iväg. Vi får se hur det fylls upp till kvällen. Det är i alla fall bra storlek på platserna. Och det finns ström som sagt. God morgon på er. God morgon, god morgon. Från Almodovar fortfarande. Yep. Vi har precis sovit andra natten här. Ja. Lugnt och skönt på ställplatsen. Ja då. Jättefint. Gratis. Ja. Gratis är alltid gött. Ja. Med ström och vatten och allt. Ja. Ja, det är bra. Tömning och... Det är bra. Vi fick en härlig promenad igår. Men vi känner att det räcker här. Så nu... Så åker vi vidare. Då har vi nästa etapp. Ja, det blir inte så långt. 9 mil ungefär. Ja. Kanske lite mathandling på vägen. Kan bli. I Castro Verde, för där ligger butikerna så nära. Ja, vi ska passera där. Vi ska passera där. Vi är bara 2 mil söder om Castro Verde där vi börjar den här filmen. Ja. Och sen blir det nog en favorit i repris. Men den får ni se i nästa film. Jajamän. Och sen får vi se vad mer vi hinner med i nästa film också. Men ja, vi börjar med en favorit i repris. Det blir det. I alla fall. Ja. Så om ni har gillat att hänga med på den här delen av äventyret så får ni jättegärna lämna en tummen upp. Skriv en kommentar och berätta om ni har åkt N2. Om ni har varit i Castro Verde eller Almodovar. Ja. Så är det. Och jag tjatar vidare, ja. Gör det. Prenumerera gärna, för det är helt gratis. Precis. Ja, vi tycker om det. Ja, vi blir jätteglada om ni vill trycka på den knappen. Nu ska jag rycka sladden. Ja. Och jag säger hej då. Hej då.